Ian Wachtmeister, replik på Mona Sahlin. Ja, jag vill bara konstatera att arbetslösheten är ett enormt problem och det blir inte mindre av att man gnäller på varann vad man har sagt och inte sagt förut, utan nu handlar det om vad man ska göra för någonting. Och jag tycker det viktiga man ska göra nu det är att satsa på småföretagen, och det är politiker som kan ta bort de lagar och skatter som har bromsat småföretag. Gör det då istället och satsa på turistnäringen. Folk i Sverige vet inte ens vem som är turistminister, det vet han visst inte själv heller. Men det är 230 000 människor som jobbar där och den branschen går bakåt, bakåt, bakåt nu. Det finns sätt att göra någonting där. Det är sånt som behövs nu. Och inte det här gnabbet er till mellan vad ni sa för en månad sedan och två månader sedan, ett år sedan och vad det var. Varsågod Mona Sahlin, sista motrepliken i den här rundan. Jag vet inte om Ian riktade sig till mig, men det här med småföretagarna, de är en oerhört viktig grupp. Och det här med att ta ner skatten på arbetande kapital som ofta nämns. Jag vill bara påpeka att det är bara en av tre småföretagare som betalar den sortens skatt. Och de betalar i genomsnitt 2000 kronor om året. Jag tror de här småföretagarna förstår att låg inflation, låga räntor är det som också är viktigt för dem. Sen hälsar Allan att han inte med nonsens syftar på stopppaketet utan på det som Bengt Westerberg sa i debatten.